Han kom också med rätt tröja ifall Zlatans fiende finns, så att... herregud, det här krävs. Så ja, yes. Nästa komiker kommer från långt ifrån. Det är den, jag vet inte hur man säger det på svenska, den längst... komiker, nej. Så lång är han inte. Men i alla fall, han kommer hela vägen från Luleå. En jättestor applåd för Sebastian Eriksson. Hedlund Eriksson. Vi hör. Jag är så sur över att jag har 2 efternamn. Det är bra. Nej, det är tungt. Alltså när man ser mig så kanske man inte tänker direkt liksom, han är en av de mest utsatta i vårt samhälle. Men det är jag faktiskt. Jag är nämligen färgblind. Alltså jag blir kränkt direkt liksom. Men direkt så börjar ni tänka på min outfit liksom. Vet han att hans ärmar är röda? De är bruna, jag vet, det är lugnt. Nej, alltså det är alltid reaktionen när någon får reda på att man är färgblind. Det är liksom så här, bara leta rätt på ett föremål och sen liksom, vad är det här för färg? Vad är det här för färg, färgblinda jävel? Vad är det här för färg? Jag vill att du ska gissa nu. Och då finns det ju 2 scenarier. Jag vet inte vad det är för färg. Och då brukar jag säga, jag vet inte vad det är för färg. Och då får man alltid responsen, men kom igen, det blir kul. Och det tror jag inte att något annat handikapp. Måste ta del av liksom. Scenario 2. Jag vet vad det är för färg. Och så säger jag att den är röd. Visst är det? Och så säger jag att den är röd. Skit självsäkert liksom. Då blir man så jävla besviken. Så det är ett antiklimax att se någon överkomma sitt handikapp. För att man får inte se dem misslyckas med att säga rätt färg. Och liksom det är därför färgblindhet är det mest kränkta. Liksom, ta någon som har det mycket lättare än rullstolsbunden. Liksom... Ja, men det är ingen som säger till dem, liksom. Det är ingen som går fram och bara, jag ser att du har en rullstol där. Kan du gå dit bort? Ingen har någonsin sagt det. Men om någon skulle göra det så är det inte heller okej att bara, men kom igen, det blir kul liksom. Kanske ramlar här borta. Men det här är den stora orättvisan. Om de fixar det, om de ställer sig upp och går så här 20 meter och sen typ snubblar eller någonting, men då är det så här över hela Facebook. Liksom såhär, det är ett mirakel, this is so inspirational. Jag får fan ingenting för att säga den här. Noll! Fan, det är inte så jävla svårt att gå. Lär mig när jag var 2 år gammal. Fan, det finns flera färger, det finns 2 ben. Det är vad jag säger. Min tjej gjorde slut med mig. Helt orelevant. Ja, ganska relaterat ändå. Men det är jobbigt liksom så här, när man gör slut. Men det som var riktigt tungt, det var att hon var så vag. Har ni haft det någon gång vid något uppbrott? Så att man får inte riktigt en riktig anledning liksom. Den de sa var så här, han har mycket större kuk, inte dad issue, så har normal syn på handikappade. Liksom, vad fan betyder det? Typ, hur ska jag ta det och applicera det på nästa förhållande? Det är svårt. Jag gjorde mig jävligt förvirrad. Jag tror förvirring ligger i min släkt. Alltså det är så här, farsan var också det. Han var riktigt förvirrad. Jag tror det är 10 år sedan nu som han liksom sa till mig, jag ska gå och köpa ett pack cigg. Han har inte hittat hem än. Alltså vilken dag som helst. Nej. Jag har försökt börja tindra igen, men
tjejer verkar inte gilla killar som ser ut och luktar som Kalles Kaviar. Det är inte populärt. Jag blev jävligt desperat. Morsan sa, du ser fin ut så här om veckan. Och jag bara, jag har nog en chans. Alltså, på mamma då. Alltså jag vill inte ligga med min mamma. Men jag vill ju att hon ska vilja ligga med mig. Alltså det är självklart. Alltså, missförstå mig inte. Liksom, tanken på sex med min mor, Gudrun, äcklar mig. Men jag vill att hon ska sukta efter min kuk. Liksom det är... Ja, men vilken komplimang är inte det? Liksom, hon är villig att gå förbi bandet mellan mor och son. Då är man het. Alltså så är det bara. Det närmsta jag har till ett förhållande nu, det är en crush på en kokkassörska. Hon är helt perfekt. Alltså hon är så här riktigt snäll med kunder och ser ut som mitt ex. Så det är så här, hon har allt. Ja, det är det. Jag försökte fråga ut henne. Det gick inte jättebra. Jag gick in så här på Coop en morgon och skulle köpa frukost, för jag hade ingen. Och jag ser att hon står och betalar i kassan. Och jag har jobbat på Coop, så då vet jag att nu ska hon gå och fika. Hon köper fika. Och jag vet vad fikarummet är. Så jag liksom går och ställer mig i gången så att vi ska mötas naturligt. Från hennes perspektiv. Jag hade inte så många bra alternativ dock. Det var så här barnmaten. Den är inte jättekul att stå och låtsas handla liksom. Så antingen äter jag den eller så är jag en frånskild 22-åring. Det är inte toppen. Det andra alternativet var godiset och det var det blev. Men ni får rätta mig tjejer. Men jag tror faktiskt inte att drömkillen står vid Hubba Bubban 8 på morgonen. Nej, jag tror faktiskt inte det. Men något magiskt hände. Vi fick ögonkontakt, hon sa hej. Jag sa... Det var en av våra bästa konversationer hittills. Jag skrev om det på min blogg och allting. Men jag var så jävla förbannad på att jag var feg, så jag gick tillbaka så här, dagen efter. Jag hade repeterat i huvudet liksom, så okej, gå in. Säg bara liksom, hej, det är Sebastian, tycker du är söt, skulle du vilja ta en fika någon gång? Jag går in och liksom så här, hej, en trisslott tack. Som inte säger helt hur jag hade repeterat det. Men liksom när jag står och betalar, då tänkte jag, fan, så jag sa liksom, ska du? Nej. Väldigt sexig var jag. Men då sa hon liksom, så där, jag är upptagen. Jag sa, okej, när slutar du? Det var det där med missförstånd och förvirring som pappa. Men jag gav inte upp alltså. Jag tänkte liksom, fan, det finns ju en sak man kan säga för att övertyga alla i världen, och det är att säga, men kom igen, det blir kul! Okay. Jag vet inte, alltså så här kort är jag faktiskt inte. Alltid när jag går av scen så känner jag alltid så här, fan jag vill gå upp igen och så här, köra. Jag tror många komiker känner det. Så jag tänkte bara att jag står kvar en extra så här, minut eller någonting. Om det